Ja, nu är det söndag morgon den 22 oktober. Och vi ska just ge oss iväg från den här fina ankarplatsen som heter Isla Dakota. Och på avstånd så ser man de höga bergen. Helt klart stora likheter med de norska fjordarna. Fast med våtvarmt omslag. Naturen är vacker, men när man kommer in i städerna då märker man att man är i ett u-land ändå. Med allt vad det innebär. Flagande hus och det ser lite allmänt sunkigt ut på många håll. Där inne har vi Isla Bela Yacht Club. Som är en väldigt ordentlig, fin yachtklubb med bra bevakning och fin service. Du, det kanske är Brasiliens svar på Marstrand i Isla Bela. Ja, det är lite Marstrand över ja, Isla Bela. Det är så fina sommarhus. Och, Du ser ut som du är lite joggingklädd här nu, Helene. Och det var bra länge sedan. Ja, idag är den 30 oktober klockan 18. Främmegren Hotel. Förlåt oss är det nog. Ligger värd som svår. Välkommen ombord. Och där är kaptenen. Där är matros. Och vi ska just nu äta en lyx måltid ombord här klockan 6. Bestående av korv och stuvade makariner, roller som är en favorit. Kan du ta bort händerna där så vi ser lite? Vill ni åka med? Bort någonstans? Till någon brygga? Där det finns där. Där var solen borta. Nu gäller det att förbereda sig för natten. Och de friskare innarna i natt. Tjo-tjimmika gjutan tills natten blir dag. Leve de omdrivna båtarnas bolag. Nu har det blåst på riktigt rejält. Vi är på det tredje dygnet på väg från Rio-skärgården kan man säga till Punta del Este i Uruguay. Det känns som att segla hemma i höststormarna i Sverige, eller hur? Ja, nu klarnade upp till en typisk kallfrånspassage, uppklarnande och hårda vindar. Jag har 5 par glasögon med mig och jag vet att min optiker i Stockholm, han skrattade, tyckte det var lite väl många glasögon, men jag har tappat ett par definitivt i stormen som var nu och jag har varit ett hårsmån från att tappa ett par en gång tidigare. Så jag måste köpa någon slags band och ha runt huvudet för att annars kommer mina glasögon inte att räcka. En 20 sekundmeter klarar inte glasögon och flyger iväg bara. Ja, du, när man tittar liksom neråt där så skulle det faktiskt... Ja, det skulle kunna vara Sverige, Skåne. Ja. Ja, det här är den 2 november. Klockan 12 på dagen. Vi närmar oss Punta del Este, Sydamerikas Saint-Tropez. Och här ser ni ett jättelikt sjölejon. Som är i hamnen och flera andra sjölejon nedanför. Vågar du inte gå lite närmare, lilla vänner? Han sover, va? Akta! Oj, vilka bilder! Oj, vad fin han är. Du väckte honom, så det tror jag. Det var lite fult gjort, lilla vännen. Han låg och sov i allsjöns ro där. Is he going up now? Oh, fantastic! I got it on picture. Det är lätt att trivas bra här i Punta del Este. Det är en väldigt annorlunda ställe. Man måste säga att det är en bubbla naturligtvis i Sydamerika. Och inte någonting som är typiskt för Sydamerika, men
ett väldigt behagligt liv. Vi har pratat med många människor, brasilianare, argentinare. De åker hit när de ska vara lediga. Och det här är en liksom bättre livskvalitet än det är i hemländerna. Efter en endygns segling över den grunda Rio de la Plata-bukten så seglar vi nu in i Mar del Plata i Argentina. Här i Mar del Plata ska vi nu ligga i 10 dagar och reparera lite olika saker och få lite reservdelar. Och just nu ligger det faktiskt 4 svenska båtar här i hamnen i Mar del Plata. Hallå Annika! Jag filmar lite alla svenska båtar som ligger här. Jaha, här går Cabo de Hornos iväg från Mar del Plata. Och hela svenskkolonin står samlad här. Ja, nu sitter vi och förbereder oss. Vi räknar med att vi ska göra lite reparationer som sagt här. Men i nästa vecka på onsdag räknar vi med att gå till Falklands. Oj, vad albatrosse. Oj, oj, oj. Riktigt höga sjöar ibland här nu. Ja, vinden har friskat i ytterligare. Nu är det en 17, runt 17 sekundmeter stadigt. Ja, ett rev i storen är ett rull igen. Och gör ungefär mellan 9-10 knop. Fast det är en av de mest underbara seglingar jag har varit med om. Och albatrosserna som cirklar runt båten hela tiden. Stora, mäktiga albatrosser. Inte den allra största sorten, men den har säkert 2 meter mellan vingspetsarna här. Det är nästan så att jag för första gången förstår mig på fågelskådare. Man kan inte se sig mätt på dem. Oerhört vackra och mäktiga och breda mellan vingspetsarna. Nej, men den är fantastiskt fin. Du, nu har vi har 2 nätter kvar. 1,5 dygn kan man säga vi har kvar till Falklands. 2 nätter. Det ska bli roligt att komma till ett engelskt ställe nu efter att ha tampats med den argentinska tullen. Det var helt enkelt så att de vägrade oss att föra ombord vissa reservdelar som vi fick skicka hem till Sverige. Och med 2 argument, värdet var för högt och det andra var att man inte får föra in 220-årsprodukter i Argentina. Trots att det finns sådana här begrepp, yacht in transit, som syftar till att fartyg ska kunna få reservdelar utan att liksom tulla in dem i landet ifrån. De bryr sig inte om det. Det är nu exakt 6 månader sedan vi seglar hemifrån Sverige. Och vi startade först i juni. 1 december är samma sak som 1 juni på södra halvklotet. Vi är alltså tidig vår. Ja, nu blev det en liten kuling här på slutet före Falklandsöarna. Det blåser 17 sekundmeter och vi ser Falklandsöarna framträda i horisonten. Vi är inne vid kusten här inom någon timme. Det enda man tänker på, det är ju faktiskt som vi sa förut, det är ju att hoppas innerligt att grejerna håller. Båten är ju väldigt bra i sjön, så den uppför sig helt underbart. Men man kan väl garantera att inte någonting går sönder. Man försöker att spara grejerna så mycket man kan, men nu är det ju påfrestningar på allting. Det kommer man inte ifrån.